så bjuder vi in två personer för att komma hit och leka och prata och äta godis. Mm. Och idag har jag den stora äran att få presentera Johan Ulveson och Lena Nyman och lille Kaxte. Nej, Kaxte. Ja, han är så kaxig. Han är så kaxig, det därför. Ja, han ser vi inte ut så just nu. Han ser inte så lok. Nej, det är så att de har lite han är faktiskt inte van vid att sitta vid bordet. Du får testera honom och vara med i direktsändning. Ja. Känner ni varandra? Vi? Ja. Men vi har inte haft tillfälle att tala ut det vi hade tänkt att göra. Ja, vi har kommit hit för att tala ut. Ja. Ja, men ni har spelat mot varandra? Ja, det har vi. Fast inte så mycket. Nej, men det var väldigt roligt, det lilla som var. Vi höll på att skratta ihjäl oss. Och vad var det? Ja, vad var det? Ni minns bara att det var kul. Det var lite tur i det var det jag tänkte. Nej, det var inte det. Då har vi spelat två gånger. Vad var det mer? Jo, det här är konstiga. Det konstiga? Ja, du vet, men du gjorde någon konstig, jag gjorde någon konstig. Alltså det där får ni reda. Ja, det får ni reda. Ja, det var ju inte skrattat. Ja, alltså det kom. Ja, det där. Kommer du ihåg det? Jo, det kommer jag ihåg. Kära tittare, jag ska be att få presentera Johan Ulveson. Vi har kontaktat hans vänner och då har vi fått en massa saker här som vi ska kolla så småningom om det stämmer. Låt mig läsa hur du är. Ja. Mm. Mångsidig, försiktig, blygsam och snäll. Men också svårmodig och lite missnöjd. Aldrig riktigt nöjd med sitt arbete. Vill nu göra en riktigt ångestladdad Norén-pjäs som motvikt till all komedi. Utger sig för att vara en skicklig pianist. Oj då. Vill helst spela en riktigt stor hjälteroll i någon stor film. Tycker numera att det är ganska jobbigt att spela komedi? Ska jag svara på det? Ja. Alla dessa. Nej, jag tycker inte det är jobbigt att spela komedi. Till exempel. Annars är det bara... Annars har du rätt allting. Annars var väl helt korrekt. Gärna hjälp i någon... Visst. Robin Hood. Ja, visst. Jättegärna. Mm. Vem vill inte göra det? Vill inte du göra det? Jo, Robin Hood. Robin Hood, ja. Han visste det. Mm. Ja, det var ju bra. Du kan göra det. Vad heter hon? Var var jag nu? Ja, det är bra på det där med tjejer. Mm. Innan vi går vidare så ska jag berätta för Lena. Vi har gjort samma digra research på dig. Lena Nyman, skådespelerska som gärna bär solglasögon och som dessutom slutade läsa recensioner för 23 år sedan ungefär. Du älskar daim och smaragder, gärna gröna. Du är lycklig över att ha slagit Dolly Parton med 1 centimeter. Du har skaffat hund som synes, vilket har inneburit en vändpunkt i ditt liv. Du släpper numera inga män över din tröskel. Känner du igen dig? Nej, jag kände, det var det där med smaragderna, känner jag igen. Kan du ta fram dina smaragder? Men annars så tycker jag väl att det var fel alltihop. Det var fel alltihop? Ja. Ja, men jag har inte skaffat den. Jag har fått den i present. Du har fått den i present? Ja. Av vem då? Av två elever som jag har haft på elevskolan i Malmö. Och de gjorde sedan ett jätteprojekt, ett tältprojekt. Bombi Bitt, vi gjorde enorm succé nere i södra Sverige. Och då, eftersom jag ställde upp hela sommaren och de inte hade så mycket pengar så ville de ge då fröken en riktig present för att hon hade ställt upp. Och då låg den här i min cirkusvagn en dag när jag kom dit. Och det var presenten. Hur tog du det? Jag fick en chock. Och var chockskadad i en månad ungefär. Men det bryr sig inte såna här om. Men du var inte riktigt positiv till att börja med. Nej, jag var helt skräckslagen för att det är ju halv pott som att skaffa barn. Eller det, för att, bara det att han blir ju aldrig vuxen att flytta hemifrån. Det är ju ändå. Så att det är ju ett enormt... Men han har totalt förändrat mitt liv. Ja, men då stämde den punkten. Den punkten stämde. Ja, vändpunkt. Du är ute och går med honom här. Ja, jag tror att jag känner som där vi bor då, det är väl, man landar där ibland. Och innan man går ut på nästa promenad, mitt första helskola. Jag tycker liksom att jag har varit 3,5 timme har vi gått till Haga idag. 3,5 timme? Mm. Men det var så himla skönt. Jag har blivit sån här jättefri. Friluft? Ja.
Men du går hela tiden. Du sätter inte på en bänk och låter hunden liksom springa. Nej, vi går och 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 vi går. Jo, ibland, ja, men man träffar mycket folk. Alltså. Jag känner väl då, ja, 95% av Stockholms hundägare. Är de trevliga? Hundägare är oerhört trevliga. Och ska jag säga, 95% av alla hundägare röker. Ja. Vilket jag tycker är så trevligt. De går i naturen och går och går och går och går. Och de har stadigt på fötterna och så röker de. Jag tycker det är väldigt trevligt. Jag röker ju också och det är så kul. De går i sån där inhägnad. När de ska bajsa sådär. Nej, men det gör vi inte. Det gör ni inte. Nej, de har med sig påsar. Ja, påsar. Ja, har du man har alltid. Nej. Du har inte hund. Men du är bra på att spela hund. Ja, någon. Ja, tack, man tack. Kåthund. Man såg ju honom vet, när han var ute och tränade bland de andra hundarna. Giraffkården. Han bajsade på den här giraffkården. Men du har väl måste jag ha iakttagit hund innan du gjorde den där? Ja, vi har haft hund i familjen när jag växte upp. Så att jag känner det. Vi har dig på hund på video. Känsla. Det kan göra en väldigt glad. Oerhört glad.